2024 så åkte jag runt 4 veckor i Norden i september. Och i första delen besökte jag Finland. Och har ni inte sett den filmen så titta gärna på den. Jag lägger en länk i beskrivningen. Efter att följt Karasjokka älv från Finland och vidare in i Norge så fortsatte jag sen på den nationella turistvägen Varanger som går upp till Hamningberg. Efter att ha åkt ett tag längs havet så fick jag på långt håll syn på en kyrka som låg alldeles öde och ensam ute på en udde vid havet. Jag svängde ner för att titta på den och den heter Nesseby kyrka. Och den är som hämtad ur en deckarserie eller någon spökhistoria. En väldigt speciell omgivning men väldigt vackert på sitt sätt. Efter att beundra kyrkan så fortsatte jag längs den nationella turistvägen som följer havet hela vägen upp. Det är ett väldigt fågelrikt område så att jag bestämde mig för att göra ett besök på ett fågelställe som heter Eckeröy. När jag kom fram så blåste det ganska mycket, men jag bestämde mig ändå för att vandra upp på klipporna. Väl uppe på klipporna så var det full storm, det var knappt så det gick att stå upprätt. Det var inte så mycket fåglar heller, jag vet inte om de har blåst bort, men långt där nere så satt det några stackare och huttrade på klipporna. Efter att blivit rejält omskakad av blåsvädret så fortsatte jag längs det ganska karga landskapet och har tagit sikte på Vardö, en liten by ganska långt norrut där jag tänkte försöka tillbringa natten. När jag kom fram till Vardö så hittade jag efter ett tag en plats att stå på vid havet. Men det märks att det är lågsäsong, det är inte så mycket turister ute. Lite senare på eftermiddagen kom det dock 2 till husbilar och stannade över natten. Vinden fortsatte tillta, det blåste nog otroligt mycket och det blev inte mycket sömn den natten. Dagen efter så fortsatte jag och åkte vägen ut till Hamningberg. Den är 28 kilometer lång men bara 3 meter bred, och om ni tänker på att en vanlig parkeringsplats är 2,5 meter bred så förstår ni att den är väldigt smal. Det är mer eller mindre som en cykelväg. Jag har åkt på många smala vägar och framförallt då i Norge. Men den här tog nog rekordet. Men en fantastisk vacker väg, en helt fascinerande miljö. Det är som att åka genom ett månlandskap. Tyvärr så fortsatte det blåsa väldigt mycket och det gjorde det ännu mer spännande att åka vägen eftersom man inte visste vad som väntade efter nästa kurva. Skulle man få möte eller skulle komma en ny kastvind som sliter tag i bilen?
Det kändes lite grann som att åka ut till världens ände, vilket det på sätt och vis är. Det är så långt nordost man kan åka i Norge. Och till slut kom man ut till den lilla byn Hamningberg, som är ett gammalt fiskesamhälle men som från 60-talet är övergiven som permanent bostadsort. Men fascinerande miljö, och efter att gått runt där ett tag och försökt hålla mig någorlunda upprätt i stormen, så var det bara att ta samma väg tillbaks igen. Efter kommit tillbaks till Varö så var jag åter på vägar med någorlunda normal bredd och fortsatte samma turistväg tillbaks igen eftersom det inte finns någon väg runt. Jag fortsatte sedan uppåt mot Nordkap och naturen ändrades ganska fort med betydligt högre höjder, lite fjälltoppar. Och efter ett tag så kom man ut på en ganska lång körning längs den norska tundran som var ganska öde och påminde mest om ett ingenmansland. Efter lite letande hittade jag till slut en liten skogsglänta nedanför en klippa där jag kunde få lite lä för natten. Efter att sova ut så fortsatte resan vidare mot Nordkap. Men först bestämde jag mig för att göra ett besök vid Silver Canyon. Efter en kortare vandring från parkeringen så kom man fram till Silver Canyon, som är en ravin med ett fantastiskt vackert turkost vatten som forsar nedanför. Så att jag vandrade runt där ett tag, njöt av både vyerna och ljudet från det forsande vattnet. Resan fortsatte mot Nordkap, mesta delen längs med havet, men naturligtvis med en mängd tunnlar. Efter att varit ganska ensam på vägarna, åtminstone vad det gäller husbilar, så förändras det när man kom närmare Nordkap. Det märks att det har en speciell dragningskraft på husbilsfolk. Det var en mängd husbilar som var på väg åt samma håll. Ett av de mest fascinerande delarna längs vägen dit är Nordkaptunneln, som är nästan 7 kilometer lång och som går hela 212 meter under havet. Det var en ganska hisnande känsla att veta att man åker genom den långa tunneln och har 200 meter upp till havsytan ovanför. Strax innan Honningsvåg, som är det största närmaste samhället i Nordkap, så svänger man av uppåt mot Nordkap och vägen stiger ganska brant till att börja med och man kommer snart upp på högre höjder. Så att jag fortsatte och efter ett tag så kan man skymta Nordkapklippan långt ut i horisonten. När man kommer fram till Nordkapklippan så är man tvungen att betala avgift för att överhuvudtaget kunna köra in på området. Men då får man även stå där över natten med husbil om man vill, och det finns tillgång till både toaletter och påfyllning av vatten. Det kostar 175 norska kronor och jag valde att stå där över natten. Om jag hade tyckt att det blåst mycket förut så var det ingenting mot vad det gjorde här. Det var fullständig orkan ute på klippkanten. Den fascinerande klippan störtar 307 meter ner i havet
och sen har man ett oändligt hav framför sig. Så att en fascinerande omgivning. Jag tog en promenad och gick längs kanten på klipporna och beundrade utsikten. Senare på kvällen så blev det en helt fantastisk solnedgång med ett helt magiskt ljus över havet. Efter ytterligare en sömnlös natt på grund av blåsvädret så fortsatte jag tillbaks en bit på samma väg som jag kom upp till Nordkap och gjorde stopp i Skarsvåg där jag sen tog en vandring ut till Kirkeporten som är en naturformation i form av en port med utsikt mot Nordkapklippan. Fortsatt blåsigt men fortsatt vackert. Efter att vara i Nordkap så fick man åka samma väg tillbaks även här och sen fortsatte jag västerut och bestämde mig att ta ytterligare en nationell turistväg, den här gången upp till Havöysund. Även denna väg väldigt vacker med ett varierande landskap där man åker delvis längs havet men även upp på riktigt höga höjder med fantastiska vyer. De nationella turistvägarna är alltid en bra utgångspunkt när man bilar i Norge. Det finns väl beskrivet med olika utflyktsmål och sevärdhet längs vägen och oftast är rastplatserna i sig en upplevelse utöver det vanliga med fascinerande arkitektur. Så även den här gången. Efter att kört över bron in till det lilla samhället Havöysund så hittade jag en plats strax utanför byn uppe på en klippa där jag ställde mig för natten. Åt ena hållet hade jag utsikt över samhället med bron och åt andra hållet över öppet hav där båtarna åkte. Bakom mig hade jag en kyrkogård men det gick bra att sova ändå och på kvällen fick jag uppleva ett helt otroligt norrsken. Oftast så kan man ju bara se norrsken med hjälp av kameran, men här var det fullt synligt med blotta ögat. Efter ytterligare en stormig natt, den här gången i Havöysund, så fick jag ännu en gång fortsätta samma turistväg tillbaks eftersom det inte går att åka runt. Efter att kört den tillbaks så fortsatte jag söderut och det kändes lite märkligt att jag har 60 mil att åka söderut till Senja som ligger så långt norrut. Senare kom jag fram till en jättemysig liten camping, ett fantastiskt väder, 17 grader, solsken, så att jag satt ute några timmar och njöt av utsikten. Senare på kvällen fick jag återigen uppleva ett fantastiskt norrsken. Efter att äntligen upplevt första natten på länge utan storm
så vaknade jag utvilad och fortsatte söderut mot Tromsø. Passerade Lyngsalpan, eller Lyngenalp som det ibland kallas, som var snötäckt, fantastiskt vackert. Och istället för att åka E6 hela vägen till Tromsø så ginade jag via 2 färjor förbi Lyngenalp, där man fick beundra dem även från färjan. Väl framme i Tromsø så hade jag tänkt att ta ett stopp där, men det gav inget fascinerande intryck. Det var mest en ganska trist och ocharmig stad. Så att jag fortsatte vidare mot Sommarøy, som ska vara ett vackert ställe. Man åker över en liten bro innan man kommer ut till den lilla ön. Tyvärr hade jag väl inte vädret med mig. Det hade börjat svängt om och var ganska grått och regnigt. Men jag hittade en liten camping och stå på där och tog en liten promenad i omgivningarna och försökte undvika de värsta regnskurarna. Dagen efter gick jag upp tidigt eftersom jag hade bestämt mig att ta en vandring upp på Örnflöja, som är toppen som ni ser framför er. Därifrån har man en utsikt över Sommarøy och på toppen finns det en postlåda där man ska skriva in sig i en gästbok. Men jag kom helt av mig. Jag började vandringen klockan 7 på morgonen och då hade inte solen kommit fram över bergstopparna. Men när jag kom upp på toppen så började solen sakta belysa landskapet framför mig med bron över mot Sommarøy. Och jag möttes av kanske en av de vackraste utsikterna jag någonsin upplevt i mitt liv. Efter att vandra tillbaks så åkte jag ner dit där färjan går över till Senja. Jag tyckte jag var ute i väldigt god tid. Jag var där 3 timmar innan färjan gick, men det var redan 4 bilar före mig i kön. Så jag var glad att jag kom med färjan. Det fylldes snabbt på efter mig och det var flera bilar som blev kvar på kajen och det var ytterligare flera timmars väntetid på nästa färja. Men nu fortsätter jag mot Senja. Men det blir ett annat äventyr som kommer i nästa film. Så se till att prenumerera på kanalen och följ mig på vidare äventyr.